Då vill jag hälsa välkomna till ett nytt avsnitt ombord på Boreas. Det är fredag. Och den här helgen tänker jag ägna åt våran låda på taket. Och igår kväll så var jag här och lyfte ut taket ifrån där det ska ligga. Så jag la det här och så vände jag det upp och ner. Och anledningen till att jag vände det upp och ner var för att jag tänkte det var lättare att slipa den här kanten hela vägen runt. Där jag behöver ha det rent för när det ska plastas eller när jag kommer åt ren plast. Och jag slipade ungefär, eller vad slipade jag, 3,5 utav 4 sidor. Nej, 2,5 utav 4 sidor. Så det är en sida kvar där borta och en kant där som ska slipas till. Grejen är bara att det dammar jag så förjordat. Alltså, för jag körde med den här slipmaskinen, den här Boschen, som det där jag har utsug på. Men där tog det ju liksom en, även om jag tycker den är väldigt bra, så tog det en hel evighet. Så den sidan här plus den här hörnan, det tog typ 20 minuter med ett 40 papper och något 60 papper. Så det kändes ganska tungrot. Så tog jag till vinkelslipen med en sån här lamellslipskiva på. Och så körde jag den bortsidan där borta med på typ 3 minuter. Och det är väl på det sättet jag kommer att fortsätta. Så jag tänker jag ska köra den sidan där. Den sidan ner här. Sen tänker jag. För alla de kanterna här nere, om man säger nere i ruffen, de ska ju också slipas där jag ska plasta emot. Jag ska förklara lite sen hur jag tänker det här ska gå till. Så då tänker jag lägga plast över det här så att jag liksom på ett tätt hus kanske kopplar på dammsugarna och sådär för att skapa ett undertryck. Men för så lite slitdamm som möjligt ut i allt det här, för det är inget roligt med allt glasfiber slipdamm. Så det är kvällen, vad jag tänker göra ikväll, det är slipa den här sista biten på rufftaket, täcka av så att jag kan slipa inne i båten och sen slipa det här så att det är färdigt till imorgon så vi kan börja och fixa färdigt formen och kanske börja plasta på söndag. Så det är planen för helgen. Nu har jag lagt ett plastskynke över det här hålet i ruffen. Och så har jag plastat igen där. Och så tänker jag plasta igen, eller lägga plastskynke här över ingången också. Och sen så tänker jag slänga in dammsugarslangen där, starta den. Och så ser jag om inte den kan skapa ett litet undertryck in i det här utrymmet för att hoppas att slipdammet ska stanna där. Sådär, nu har jag slipat klart här inne hela vägen runt i den här kanten och även runt fönsterna så att jag kan plasta igen dem. Jag tror det här med dammsugaren, jag har skapat ett undertryck inne i det här, vad ska vi kalla det för, plasttältet. Så jag tror inte det är allra värst som det har kommit ut här med damm. Så, och själv vet jag inte riktigt hur jag ser ut efter allt slipdamm. Men kanske så här, jag har halvputsat mina glasögon. Så det blir nog bra. Och
Vi får se när vi kommer och kollar på det här imorgon, för nu är det dags att ta kväll. Nej, den klarar inte riktigt av att slå den flammen. Och det går faktiskt inte ganska bra. Det var ju precis i minsta laget. Det får duga här. Helgen är lite definitivt mot sitt slut. Jag har inte alls kunnat göra de här sakerna som jag hade tänkt att jag skulle göra. Det är så långt till livet. Det är ju som det brukar vara. Jag har i alla fall hunnit att pasta igen de här fyra. De här fyra fönsterna. Som skulle göras. Det har jag hunnit. Se här, jag har hunnit lite annat också, men jag hade tänkt att jag skulle ha plastat lite mer än bara det här. Det är ganska tidsökande. Och återigen det här med peel ply, eller avrivningsväv, det är en riktigt bra grej. Ska se om jag kan visa vad vi mer har gjort i helgen. Ska försöka få ner här för dem. Vi har fått till fönster. De här, det är en 15 mm MDF. Som jag skruvade ut dem på formen, och sen så har jag då för att få kunna avrunda inåt. Det här det blir en negativ form, så det plastar invändigt, och så det, utsidan blir ju, eller insidan blir utsidan. Här har jag lagt på en 3 mm plywood, eller vad heter det, masonit. Där jag har lagt på avrivningsväv. Och anledningen till det är att jag vill ha en fals in som jag kan koppla ihop med när jag ska plasta ihop utsidan med däcket. Så kan jag liksom använda den för att komma ner. Så formen här. Ska se om jag ställer in skärpan. Den är i stort sett färdig. Jag hade hoppats att det här vita spacklet skulle torka lite fortare så jag hade kunnat slipa till det och
plastade här idag, men så är inte fallet. Det är väldigt mycket i närheten av vad jag hade tänkt att det skulle bli, eller som jag hade tänkt att det skulle bli. Och eller det vet jag självklart inte förrän det här är klart alltså. Men i det stora hela så känns det väldigt bra. Det är lagom höjd på den. Det är en sån här sak som har varit. Eller, vi får ju se. Eller det går inte riktigt att få känslan av det här på bilden. Men det kommer nog att funka. Då ska vi se. Igår satte jag dit dem här. Och det plastade på baksidan. Eller plastade igen en fönster. Nu ska jag om lite tag i skruven. Det ska bli lite intressant att se. Så här blir fast. Kofot och slägga. Sådär. Och var nog den här. När det var i minsta laget med sån här avrivningsväv. Så det är där plasten har gått på utsidan. Som det har. Men det här är väl ett helt okej resultat tycker jag nog. Det syns det att vi har liksom inte kommit ända in. Men det är på kanterna. Så här, eller så där. Nu börjar det bli klart. Jag har precis spacklat den här kanten. Eller jag har precis slipat den, så jag spacklade den igår. Och det tog lite längre tid än att torka vad jag hade tänkt mig. Men nu är det slipat och klart. Så nu ska det bara på lite vax. Eller det ska dammsugas först och så ska det få lite vax. En skruv som ska bort, ser jag. Och sen är det bara att börja plasta. Och det blir nog helgens stora begivenhet tror jag. Det har tagit ganska lång tid att komma så här långt och jag tror egentligen inte när vi väl satte igång och såg hål i rufftaket. Det var väl, vi ska se, det var nog förra helgen som vi började på det. Jag började bygga helg i formen helgen innan. Men när vi väl bestämde oss för att såga hål i rufftaket, så då har vi gått ganska fort. Och det är sånt här, om man säger, där man vill se om ens tankar stämmer överens med verkligheten. Men jag tycker just det här, det känns ganska bra. Vi har fått, eller jag har satt i här nu, vi har höjt rufftaket här knappt 30 cm. Eller knappt 30 cm längs i akten, och sen är det 26 längst fram. Och sen har vi då fått rute, eller det kommer bli rute med gjort form för att göra rute.
hela vägen runt, så att säga. Det kommer att bli runtseende här. Det här kommer jag att lucka och stänga emot, och sen så kanske det kommer att bli en ruta här. Här sitter en kompass som man bara ser från utsidan. Jag vet inte om ni ser det också. Men annars så ser det likadant ut hela vägen runt. Och det här, det känns skapligt bra. Nu har vi kommit så här långt så att det är dags att börja och plasta upp den här förhöjda rufftaket. Och det är lördag förmiddag och jag hoppas att vi hinner den här idag. Det är det som vi har gjort idag. Det är att jag har satt upp de här som då ska bli en infasning. En infasning för att jag ska kunna plasta ihop den med rufftaket sen. Jag har fått på mig nylonhandskar också. Sen har vi vaxat alltihopa. Och torkat av med aceton uppe i kanten här och likadant under här. För det med hit vi ska, så ska vi upp dit och sen över igen. Och så har jag gjort i ordning här så att vi kan blanda. Anna-Lena, hon står där nere och håller på och klipper glasfiber som jag mätt upp. Inledningsvis så tänker jag att vi lägger ungefär 10 lager. De här, de är ganska omöjliga att plasta som de är. Så där tänker jag blanda till ett epoxispackel av bashärdare och sen vad heter det, sån här mikroballonger och hackad glasfiber för att jämna ut de här, så att jag får lite mer, för det ska inte vara någon bärighet i det där, utan bärigheten ska ligga här någonstans. Så vi tror så det är en kopp kaffe och sen så bör jag blanda till lite plast och sen så är det bara att börja spackla.